Hallå och välkomna till en renoveringsvideo. Jag glömde helt bort att filma ett intro till den här videon, så det är därför jag står här nu och gör introt. Men ni kommer se under videons gång att min hårfärg ändras ett par gånger, kan man säga. Jag började ju den här renoveringen för ungefär 3 månader sedan. Jag har ju inte arbetat under hela de här 3 månaderna som jag har hållit på, utan jag har räknat till att renoveringen tog ungefär 12 dagar när jag räknar ihop allting sammanlagt. Det är bara det att jag har inte riktigt haft tid till renoveringen för att jag har jobbat väldigt mycket, och när min mamma har varit på besök så har vi passat på att fixa. När hon inte varit här så har jag haft fullt upp med jobb. När hon väl har varit här, då har jag tagit lite ledigt för att dels vara med henne, men också för att vi ska kunna fortsätta på renoveringen. Jag har i princip fått hjälp av morsan med hela rummet. Det är några få saker jag har gjort själv, men annars så har vi verkligen gjort allt tillsammans. Och jag är så otroligt tacksam för den här hjälpen jag har fått av min mamma, för jag vet inte hur jag hade hunnit eller orkat med det här annars. Innan videon startar så måste jag bara säga att det har blivit en total förändring av rummet. Mitt sovrum ser inte alls likadant ut nu som det gjorde innan. Vi har gjort en lätt renovering, så vi har ju inte liksom brutit upp golv eller rivit väggar och isolerat och sådär, utan det är, vi har tapetserat, vi har slipat, spacklat och målat golv, vi har spacklat väggar, vi har målat lister, vi har satt upp lister, tagit bort lister, vi har målat lite på väggarna, jag har målat murstocken, trösklar, satt upp lite speglar och möblerat om i sovrummet. Se till att stanna kvar till slutet av videon så får ni se före och efter resultatet, för att det är så stor skillnad. Det är ett helt nytt rum det här. Men jag ska inte snacka mer, vi kör igång den här renoveringen på en gång. Det blir nog en ganska lång video, så har du inte tid att kolla på hela så är det bara att pausa och kolla vidare när du sen kan. Gud vad stort mitt rum blev helt plötsligt nu när soffan är borta. Skitstort. Shit. Jag har glömt bort det. Det har alltid känts så litet för att soffan har tagit upp så stor plats. Nu ska vi ta bort alla. Det sitter så här gamla, det har varit så här knappnålar typ. De har haft en liten boll på. Jag har försökt ta loss dem, men vissa sitter rätt hårt. Så det sitter rätt många sådana i väggarna här. Så vi ska ta bort dem med tång, för att det går inte så mycket annars. Och där är du. Du är redo. Du är redo som vanligt. Men skruvarna, det är ingen problem. Det kan vi skruva ut. Mm. Men här är ju spik. Den här kan vi dra ut. Mm. Här är också en spik, va? Eller var det? Jo. Ja. Oj, här var det rostigt. Shit, har den här läckt kanske? Damn. Det är liksom rost. Det ser nästan... Färgen har ju släppt det. Det har ju varit fukt. Nej, men det är inte så mycket. Nej. Det har också släppt. Men vi kan bara limma till den. Mm. Oh, det var lätt. Ja, det här gamla tapeten vi ser? Ja. Oh. Det tror jag 2 lager. Röret sitter ju i vägen. Mm. What? Konstellt. Men alltså det ser ju ut som att röret sitter fast i den typ. Det kanske inte går att ta loss. Får lämna kvar den där och ta bort de som går typ. Ja. Nu är allt spacklat och färdigt där inne. Vi har tagit bort alla lister som går att ta bort förutom en. Allt är spacklat och färdigt. Nu ska vi sova för klockan är sent. Ser inte ut som att det är sent, för det är så himla ljust ute fortfarande. Men klockan är 10:30 tror jag.
Och jag sov bara 6 timmar i natt. Så det är dags för mig att få sova nu. God morgon. Det är ny dag. Vi ska ta och börja arbeta. Planen för idag, det är bara dag vi har på oss att fixa det sista. Sen åker du hem imorgon. Ja. Och då är jag själv med allt. Men vi ska slipa det vi har spacklat igår på några vägar. Sen ska vi måla vitt här. Ni ser det går en list där uppe. Under listen och mellan tapeten så går det som en vit rand. Den tänkte vi måla lite vit väggfärg. För att den är lite smutsig, eller vad man ska säga. Ja, men den är lite... Min tapet som ska upp är vit. Så att ja, det här kommer att bli, man kommer att se att den är typ... Den kommer se smutsig ut mot den vita tapeten, så kan vi säga. Exakt. Ja. Så att vi ska måla liksom det här lilla vita mellanrummet lite mer. Jag har ju inte berättat för er vad det är jag ska göra i sovrummet. Jag ska tapetsera alla väggar här. Alla väggar ska tapetseras med samma tapet. Det är jättefin tapet där, men jag tycker inte om fondväggar. Och den här tapeten, det blir för mycket om man ska ha den på alla liksom ställen. Tapetsera alla väggar ska jag göra. Listerna har vi ju tagit bort förutom den här, för den sitter fast i typ rören eller någonting. Listerna ska målas. Samma sak med listerna runt dörren. Så alla golvlister, lister runt dörr och fönsterkarmar ska målas. Den färgen får ni se senare. Det här har jag ju sagt, men det här vita här ovanför ska ju målas mer vitt så att det matchar tapeten lite mer. Jag ska såklart möblera om här. Skrivbordet ska ut till hallen där. För att jag sitter typ aldrig vid den här datorn ändå. Så det här skrivbordet ska ut till hallen. In här ska en garderob sättas, för just nu har jag min garderob i själva liksom skafferiet typ. Och det vill vi gärna ha som skafferi och inte garderob. Och ja, det här kommer ju se typ rätt lika ut. Och så till sist så ska golvet slipas och målas i en helt annan färg. För att jag tycker inte om det här orangea golvet. Det är typ det fulaste golv jag vet, orange golv. Och det hade jag i min förra lägenhet också och kände bara Så att det här golvet ska slipas upp och målas i en helt annan färg. Och just det, så ska jag måla den här vit också. För den här kan man se liksom, det är fortfarande lite, jag vet inte om det är gammal sot eller någonting som lyser igenom det vita. Så att hela murstocken, kamin, jag vet inte vad det här kallas. Hela den ska målas, ja, vit så att det inte ser så smutsigt ut. Sen tror jag det var allt. Nu har vi tagit bort skrivbordet här för att det var så himla i vägen. Så nu har vi lite mer yta att jobba på. Den här måste vara kvar för att mina vänner Jessica och Jimmy kommer imorgon. Och hälsa på, så då ska de få sova här i det här fina rummet. Som nyinflyttad så fick jag ju hem ett så här ett brev med massa typ rabatter på olika butiker och sånt som finns här i närheten. Och då fick jag bland annat från Colorama fick jag en så här testburk, alltså en provburk tror jag va. Kulörprov. Så jag tänkte att vi ska testa den här färgen på dörrkarmen här, bara måla en liten bit och se om det här är en bra färg. Det är en rosa färg, för planen är att alla lister och sånt ska bli rosa, så att det matchar lite med tapeten. Tapeten är ju väldigt vit, alltså den har ju vit bas. Sen så är det så här små blommor, rosa blommor som detaljer. Och jag kände bara, jag behöver få in lite mer rosa. Jag valde ut den här färgen, men jag har ingen aning om den kommer att kännas bra. Så jag tänkte bara, innan vi ska börja måla här uppe, de här vita grejerna, så ska jag bara testa måla ett litet prov. För att se om det är en bra färg eller om jag måste åka och köpa någon annan. Oj, den var väldigt rosa. Den var väldigt rosa. Den skulle... kanske behöva en ljusare. Ja. Åh, den var ju rätt fin faktiskt. Men den kanske den är kanske lite för stark. Den kanske blir ljusare när den torkar.
Ja. Eller? Nej. Det var lite mer. Den skulle ha lite mer röda toner i sig. Lite mer gammelrosa. Ja. Ljus gammelrosa. Lite mer dassig kanske. Mm. Ja, typiskt. Ja, då får jag använda den där färgen till någonting helt annat. Mm. Lager är målade på väggarna. Nu ska vi sätta upp mina rullgardiner som jag har haft här i 3 månader. Men inte riktigt orkat sätta upp än. Så vi ska sätta upp dem nu. Äntligen, för att det är ju typ ljust ute hela tiden. Nu för tiden. Och idag regnar det. Vilket är perfekt, för då har man inte ångest över att vara inne och göra sånt här. Ja, nu glömde jag ju filma det här som vanligt då. Men första gardinen är på plats. Det är ett jävla helvete att få upp. Eller vad säger du? Det tog en timme. Ja, alltså den här rullgardinen kan dra åt helvete. Va? Gick det så snabbt? Ja. Strålande. Så här mörkt har jag aldrig haft det här. Nej. Det har blivit kväll igen. Jag och morsan har fixat hela dagen med massa saker. Både i rummet och andra grejer utanför det här renoveringsprojektet. Båda de här rullgardinerna är uppsatta. Den där var så mycket enklare att sätta upp än den där. För de där skruvarna vi använde till den första var ju helt... De var så svåra. Jag vet inte vad det var för fel på dem. Och de vi använde till den där var mycket, mycket lättare. Den där tog ju hur snabbt som helst att sätta upp. Men nu tänkte vi påbörja den här fondväggen och sätta upp första tapeterna. Det ska ju vara samma tapet på alla väggar. Väggar. Och det här är den tapeten jag har valt. Nu blir det så himla gult ljus för den här lampan, så den ser inte så jäkla fin ut. Men det här är tapeten jag har valt. Rosa rosor med lite blad och så. Och det är de här rosorna som jag tänkte listerna ska matcha. Nu var ju det här helt fel rosa färg. Så att jag ska åka och köpa ny färg imorgon. Och då kunde man ta med den här tapeten till Colorama. Så kör de en så här färgprov på typ rosen eller någonting. Så får man fram exakt vad det är för färg. Så att då borde jag ha en färg som matchar liksom alla lister till tapeten. Men nu, det här projektet med att sätta upp tapeter, vi får se hur det här går. Vi kan ju se redan nu att tapeten går ju lite snett. Det är liksom mer mellanrum här borta i det hörnet än här i början. Och vi har mätt och kollat och vi får försöka så gott vi kan i alla fall. Alltså, hela huset är ju snett. Så det är, jag kan tänka mig att det är väldigt svårt att få själva tapeten rakt. Men... Ja, vi får väl testa och se hur det går. Väggen är klar! Alltså, jag tycker det här blev så himla bra. Sen så har vi sista våden, räckte ju inte in ända in till kanten, så att man ser ju gamla tapeten här. Men nu är klockan snart 11:30 och vi måste sova. Vi hörs igen snart. Nu har min älskade mammis åkt hem igen. Hon var bara här i 2 dagar, så att vi hann ju inte göra supermycket på själva sovrumsrenoveringen. Men vi har gjort så mycket annat under de här 2 dagarna. Det har varit verkligen så här fullproppat med saker. Så vi har fått mycket gjort. Men det har inte sett så mycket
liksom ut i renoveringen. Så här ser tapeten ut i dagsljus och jag är supernöjd. Alltså det kunde inte bli bättre. Jag tycker det här är så himla fint. Och som sagt, tapeterna ska ju på alla andra väggar också. Så det kommer att ta lite tid. Jag tror att det tog en timme för oss att sätta upp den här fondväggen. Mina två vänner Jimmy och Jessica är på väg hit och ska stanna över natten. Så vi ska ha det lite trevligt och sådär. Men jag tror att de ville hjälpa till med någonting. Så jag funderar på, för när jag och morsan tapetserade här så ser man igenom, nu är det så här, hela den här väggen är ojämn och det bara sticker ut lite typ kanter och sånt, eller vad man ska säga. Jag vet inte om det är så här plywoodskivan under som har flyttat lite på sig. Om man kollar noga så ser man ju att det är på vissa ställen lite så här någon liten buckla, eller vad man ska säga. Men det är ingenting som är tapetens fel, utan det är själva väggen som är ojämn. Men det vi däremot såg var att de tidigare skarvarna från den gamla tapeten, den syns igenom den nya tapeten här på vissa ställen. Inte på alla ställen, men på vissa ställen. Vi trodde att vi bara kunde tapetsera över det. Vi tänkte att det syns väl inte så mycket. Men vi inser nu att det syns lite grann. Inte så här jättemycket, men lite grann syns det i alla fall. Så jag tror att jag kommer att sätta dem i arbete. Eller vi kommer ju arbeta tillsammans. Men jag tänkte att vi ska typ slipa ner de gamla linjerna och sen spackla över det här. Och så ska vi passa på också att måla dörrkarmarna. Jag var iväg och köpte ny färg idag efter att jag hade lämnat mamma på stationen. Så den här färgen har jag köpt nu. Jag tänkte innan de kommer bara måla lite på den här karmen för att se om den här färgen blir bra. Annars får jag ju åka köpa ny färg. Men jag tror att den här ska bli bra. För att nu stod vi där länge i butiken och jämförde färger och sådär. Så att jag tror att det kommer att bli bra. Och då tänkte jag att de kan hjälpa till att måla listerna. Och sen så har vi, de andra listerna ligger här ute någonstans. Där står de. Så där kan man sätta upp en bock och måla dem. Jag tror att den här kommer att bli mycket, mycket bättre. Eventuellt kanske... men den här tror jag blir bra. Den är lite ljus. Men det här tror jag blir jättebra. Eller vad säger ni? Nej, ni ser inte så mycket. Den här passar tapeten mycket bättre än den här rosa där uppe. Jag tror vi kör på den faktiskt. Nu är man här igen. Det har gått ett par veckor, kanske till och med en månad sen vi hörde sist. När var du här sist? Kan det vara en månad sen? Ja, det måste ha varit mer än en månad kanske. Ja. Och vad har hänt sen dess? Inte mycket alls. Jag fick ju hjälp av mina vänner Jessica och Jimmy att måla listerna. Alla lister i en ljus rosa, alltså gammal rosa fast väldigt ljus. Man ser färgen bäst i dagsljus så här, men den är ju väldigt svag. Så den är inte så här utstickande. Och så har jag slipat ner alla tapetskarvar och spacklat, och så kom mamma och brorsan igår. Så Tobbe, min lillebror, hjälpte mig att spackla resten och han har sen slipat bort allt spackel här. Så nu är det inga kanter kvar här. Och nu är det dags för det absolut tråkigaste, att tapetsera resten av väggarna. Men jag ser fram emot det färdiga resultatet. Så kolla här. Vi har kört från det hörnet fram tills hit. Och det har tagit oss, jag vet inte hur många timmar, 2 timmar kanske?
en halv vägg. Och sen så har vi den väggen kvar. Vi har en liten stripp där. Vi har den här väggen och sen den väggen. Vi kommer ju behöva fortsätta i flera dagar här, men det blir så himla fint. Då är vi klara med sista hörnan här. Vi körde båda väggarna faktiskt. Det blir jättebra och det är så himla fint med tapeten till de rosa listerna här. De syns ju mycket mer nu när man har fått lite rosa detaljer på väggen. Vi har ju som sagt en hel vägg kvar, men det kommer vi ta imorgon för att nu är vi trötta och nu ska vi spela kort! Ja! Ny dag, dags för sista väggen här i sovrummet. Vi ska bli klara idag med tapetserien. Håll tummarna för att det går bra. Igen. Det har hänt mycket med mitt hår under den här långa renoveringen. Jag har haft lite olika hårfärger här när vi har filmat den här videon. Jag har inte riktigt haft jättemycket tid att lägga ner på den här renoveringen, utan jag har passat på att få hjälp när min mamma har varit på besök. Så därför har det alltid gått ett par veckor till en två månader mellan varje sak vi har gjort här i rummet. Men nu är vi äntligen inne på slutspurten och jag är så... Jag vill bara bli klar nu. Jag är ju lite trött på att bo inne här i stora salen. Jag har liksom inget eget rum längre. Och tapeten blev ju verkligen super, super fin. Jag är så otroligt nöjd med hur tapeten blev. Igår så passade jag på att måla murstocken här. Jag slänger in lite före- och efterbilder. I början så såg den väldigt dassig ut och liksom sotig. Och lagret färg var verkligen ojämnt fördelat över den. Jag tvättade av hela murstocken, lät det torka och sen så målade jag två lager med vit färg. Och skillnaden blev verkligen super, super fint. Den ser lite nyare, lite fräschare ut. Just det! Jag har hängt upp en spegel här också, min gamla spegel. Som egentligen är en spegel... Kolla, här uppe så kan man se, det ser inte så supersnyggt ut, men det är ingenting man tänker på direkt. Men på de här satt det två krokar kan man säga. Och det här var en sån typ av spegel som man hänger på dörrar. Men de här dörrarna är alldeles för tjocka och för långa för spegeln att kunna sitta på. Så att jag tog bort krokarna och så hängde vi upp den här på väggen istället. Det här blir jättebra. Kan jag äntligen spegla mig? Jag har inte kunnat spegla mig ordentligt i mitt rum förut. Det som är kvar att göra är att vi ska först förbereda golvet, så vi ska dammsuga och skura. Sen ska vi spackla golvet lite, i alla fall på såna här ställen. Det här golvet är ju rätt gammalt, så att det finns ju en hel del hål och sånt som vi ska spackla igen, bara för att lappa ihop det lite mer. Sen ska hela golvet slipas och målas. Planen från början var egentligen att slipa upp golvet och sen betsa in det i en så här ljusvit färg, eller liksom använda någon annan typ av färg så att man fortfarande ser igenom till alla kvistar och att man ser trädsränder och så. Det hade varit drömmen, men det är så mycket mer jobb att göra så, och det skulle också innebära att jag behöver hyra in maskiner, och jag har pratat med folk som har slipat golv förut och de där maskinerna är jättesvåra att slipa jämnt med. Och sen så är ju mitt trägolv väldigt olika höjder. Det är ju som sagt gammalt. Det har tryckts ihop lite. På vissa ställen är det mycket mellanrum mellan brädorna. På andra ställen sitter brädorna nästan på varandra. Så det finns nivåskillnader i golvet också som gör det att det kommer bli jättemycket svårare att slipa med maskin och så. Så jag kände att jag vill inte lägga ner tusentals pengar på att anlita någon som kan slipa upp golvet åt mig. Utan jag kommer göra en enklare lösning. Så jag kommer bara slipa med vanligt sandpapper. Bara för att räffla upp ytan lite så att färgen sitter bättre. Men sen kommer golvet se ut som det gör här inne i stora salen.
Jag tycker ju det här golvet är ju väldigt fint. Hej Alvin! Nu är det lite kaos här för att ja, jag har ju sovit här inne i ett par veckor nu. Och så har jag, ja, ni fattar. Alla mina saker från sovrummet står här just nu. Så jag lever i lite kaos. Men vad tycker du? Du trivs bra vart min är, eller hur? Min snygging. Golvet i mitt sovrum kommer se ut så här när vi är klara. Jag är en sån person som verkligen avskyr sånt här orange lackerat golv. Jag tycker det här är ett av de fulaste som finns. Och det matchar inte bra ihop med resten av rummet. Jag är lite rädd att det här rummet kommer bli för vitt. I och med att taket är vitt, golvet kommer bli vitt. Tapeten är vitbaserad med endast små rosa och gröna detaljer. Sen så har jag ju målat listerna och dörrkarmarna och sånt, fönsterkarmarna, i en rosa färg. Men det sticker ju inte ut så himla mycket här i rummet. Så jag är lite nojig över att det kommer bli för vitt här inne. Men då tänker jag att jag får lösa det med möbleringen istället. Eller möbleringen, med möblerna istället. Och just det. Sen så har jag har målat fönsterbrädorna i den här rosa färgen också. Samma färg som fönsterkarmarna, så målade jag det här fönsterbrädet. Min mamma kommer på besök igen och ska hjälpa till imorgon. Och då kommer vi köra golvet tillsammans. Men tills dess så tänkte jag att jag ska fixa lite här borta. De här trösklarna, den och den där borta, ska målas i samma färg som dörrlisterna här. Och dessutom så måste jag slipa ner den här lite grann. Ni kan ju se här att det har nötts väldigt mycket. Och det är för att dörren inte kommer över här. Alltså tröskeln är för hög för dörren. Och det blir väl så liksom, trät sväller och krymper och hej och hå. Det lever ju sitt egna lilla liv. Så att jag kan inte få igen min dörr helt och hållet. Det där är det mesta. Vilket är ganska jobbigt för att jag känner att jag inte riktigt kan ha ett privatliv när jag inte kan stänga min dörr helt och hållet. För att den här dörren är jättelätt att öppna från andra sidan, för då behöver man bara putta på den. Och vi har ju en liten Osiris här som gärna vill vara inne i mitt rum. Så hon kan jättelätt bara putta upp dörren, sen kommer hon in. Och det har varit flera gånger jag har stått och bytt om och stått helt naken här eller bara i underkläder och trosor och grejer. Och så helt plötsligt har dörren öppnats och alla kan se mig byta om här inne. Och sen så ger det också den här känslan av att veta att vem som helst kan komma in i mitt rum när som helst. Nu vet jag ju att Solomon och Melina, de knackar ju innan de kommer in. Men Osiris är ju så liten så hon har ju inte riktigt förstått det här med att... Ja, det här är mitt rum då och att hon kanske inte ska vara här. Så det har varit lite jobbigt faktiskt att inte riktigt känna mig, att jag inte kan känna mig bekväm med att vara i mitt eget rum, för att jag vet att när som helst kan det komma någon som öppnar dörren. Så därför ska vi slipa ner tröskeln lite. Vi får se om det hjälper, men jag tror också att det är så att vi eventuellt måste ta av dörren och slipa lite här. Som ni kan se så går dörren i princip kant i kant med väggen här. Och det gör den inte där uppe. Alla dörrar i det här huset hänger snett. Och alla hänger snett på samma sätt liksom. Alla dörrar är tajta ner till, men lite lösare upp till. Om det inte funkar att bara slipa ner tröskeln lite, då kommer jag nog vara tvungen att ta av dörren och slipa här. Jag hoppas inte det blir fallet, men ja, jag vill jättegärna kunna stänga min dörr och få lite privatliv faktiskt. Nu har jag hållit på att slipa och slipa och slipa den här jäkla tröskeln. Det är ju så jäkla dumt att den här är rund. Jag kommer ju liksom inte in i hörnen och längst in här är det jättesvårt att slipa. Jag har i alla fall lyckats slipa ner en hel del så att nu går det mycket, mycket lättare att stänga dörren. Men ni kanske hör att det är lite som tar emot fortfarande när jag öppnar och stänger här. Det känns som att det är här någonstans. Det tar emot, eventuellt också in här.
längst in. Jag har slipat. Jag har till och med försökt handslipa här det sista. Det har blivit mycket, mycket bättre, men jag orkar inte mer. Det blir inte perfekt, men bättre än vad det var innan i alla fall. Jag har målat två lager på trösklarna, men jag vet inte om ni ser. Det ser lite dåligt ut i kameran. Men trösklarna är typ vita, medan de här är mer rosa, dassig färg i sig. Och i verkligheten så ser man ganska stor skillnad. Färgen tog slut, så jag vet inte om det var för att det var sista färgen, för den var lite blaskig. Så jag vet inte om det var det som gjorde att den blev så ljus. Tjena. Det blir att köpa mer färg och måla ett lager till. Ja, vad säger du? Det här såg inte jag förut. Men när jag började måla den i en ljusare färg så tröskeln är ju rutten. This is not good. Den här skulle egentligen behöva bytas ut. Och sen så ser ni att den har liksom svält här. Den går uppåt väldigt, väldigt mycket just här. Så jag vet inte om det är golvet under som har svält eller om det är själva den här i och med att den är trasig. Jag kommer att låta den vara för tillfället. Jag ska måla ett lager till när jag har köpt en till färg. Men sen så låter jag den här vara för tillfället och så får jag ta det här lite mer i framtiden. Det här känns som ett mycket mer jobb. Och jag måste bli klar med det här snart. Okidoki. Ska vi måla tredje lagret på de här. Nu har jag köpt ny färg också. Som ni ser så ser ju de här typ helt vita ut. Jämfört med de där. Så jag hoppas att en ny färg kommer hjälpa. Och under tiden så kommer mamma spackla igen alla sina stora hål och sånt som finns i golvet. Well, man kan ju säga att det fanns en hel del hål. Åh, herregud. Jag tänkte bara, men det blir typ max 10 spacklingshål eller någonting. Men det var så mycket mer när man väl la sig på golvet och titta. Så nu ska det här torka i en timme ungefär. Sen ska det slipas tillsammans med resten av golvet. Sen är det bara att börja måla. Spännande. Holy macaroni, vad det här har tagit tid. Nu är hela golvet slipat i alla fall. Vi har ju liksom bara slipat väldigt lite för att räffla upp ytan lite så att grunden och resten av färgen sätter sig mycket bättre. Men herregud vad många timmar det här har tagit. Och batteriet till slipen har ju liksom tagit slut under flera gånger, så jag har varit tvungen att ta paus och liksom ladda batteriet, sen köra igen så räcker den bara lite grann och så här, fram och tillbaka. Men nu är allt klart i alla fall. Morsan ska ta och dammsuga och så skura hela golvet. Vi ska få bort allt slipdamm liksom. Sen är det på med första grundfärgen eller panelgrunden. När man talar om trollen. Kan jag få jobba här nu? Ja, nu kan du få komma och dammsuga. Thank you.
första lagret panelgrund på plats. Imorgon ska vi måla andra lagret och sen blir det golvfärgen. Nice. God natt. Jag och morsan har målat andra lagret panelgrund här i morse. Nu har det gått över 10 timmar igen, så nu kan vi måla med den riktiga golvfärgen. Och det här är det sista lagret, sen ska golvet vara klart. Ni har redan fått se när vi har målat och fixat här, så vi gör så här, vi kör snabbspolning. 3, 2, 1. Och så där är golvet helt klart. Det har torkat nu i 3 dagar? 2 dagar har det torkat. Så att nu ska vi sätta fast de sista listerna. Vi har fått en typ på plats, vi har några skruvar kvar. Men sen ska vi få fast alla rosa lister här. Det kommer bli jättespännande att se hur det här kommer bli. Alla lister är på plats. Vi återanvände alla gamla skruvar som vi tog ut när vi tog bort listerna. Jag vet inte om jag har pratat om det här innan, men ni kanske ser golvet här. Nu speciellt när listen ligger mot golvet så ser ni att det är jätteojämnt golvet här. Jag tror jag kanske filmade förut innan vi målade golvet att det liksom var grönt här. På en hel lång rad. Det ser ut som att man förr har försökt limma igen eller sätta igen de här springorna med något typ av material som har gjort att golvet har liksom, ja, när det har svällt så har det liksom spruckit in i varandra och ja, det såg ju ganska förstört ut. Det har ju liksom ställt sig upp och rest sig ner och här är liksom jättestort mellanrum och grejer. Det är därför det ser ut lite som det gör, men jag kan inte göra så mycket mer än så. Så fort man målade golvet vitt så såg man ju att elementet behövs ju målas också. Det är lite gult och blått på vissa ställen. Jag vet inte om det här elementet har varit blått innan, men det är någonting man får göra i framtiden i så fall. Det här är ingenting jag orkar göra nu. Det finns inte så mycket mer för oss att göra just nu. Vi ska vänta tills på tisdag, vilket är om 2 dagar. För då har det gått 5 dagar sedan vi målade golvet och det är då man får börja ställa in möbler. Och det är för att liksom färgen ska hinna torkas in ordentligt. Så om 2 dagar får vi ställa in möblerna. Fönstren i det här huset var ju inte tvättade när jag flyttade in. Så nu har vi tvättat fönstren i mitt sovrum i alla fall. Men som ni ser så är det fortfarande jätteflammigt på det här fönstret. Och vi har insett att det här fönstret har ju 2 glas. En på den sidan och en på den sidan. Och det är på insidan av de här 2 glasen som det är flammigt. Jag vet inte hur tydligt ni ser det, men det går att se lite så här. Så det här fönstret kommer alltid se skitigt ut, vad man än gör. Åh, vad synd. Hallå! Dagen är äntligen här. Nu har golvet torkat i 5 dagar och vi får äntligen ställa in möbler. Som ni kanske ser så har vi redan fått in min nya garderob här. Vi fuskade lite i förtid, men det var ju för att vi behövde bygga ihop den på plats. Vi hade ju bara byggt själva skalet och den här garderoben är svintung. Vi fick hjälp med att bära in den, men det var därför vi bar in den igår lite tidigt och byggde ihop den här istället. Så här ser nya garderoben ut. Alltså jag är så nöjd. Så här ser den ut inuti. Öppnar jag upp 2 dörrar. På den här sidan så är det stång där, kan hänga kläder ända ner och sen en liten hylla där. Och här på den här sidan så är det 3 hyllplan. Så där får jag plats med mycket grejer. Och just det här har jag glömt att visa att vi har gjort. Det här gjorde vi för ett par veckor sedan. Nej men, hallå.
Var kom du ifrån? Det här gjorde vi för några veckor sedan. Jag har ju bara ett enda eluttag i mitt rum och det sitter här borta. Och jag har ju min säng här, så jag har fått dra skarvsladd från, jag har ett eluttag här på andra sidan hallen här, nu ska vi se. Här har jag ett eluttag, så jag får dra en skarvsladd in hit och ha den där. Sen har jag fått dra en skarvsladd från den och dra ända vägen hit. Och i den har jag kopplat en till skarvsladd så att jag kan ha en dosa, eller dosa, vad säger man? Grenuttag, ja, vad det nu heter. Så att jag har kunnat koppla in mina lampor vid sängen. Men nu har vi borrat ett hål rakt igenom. Det var ett jäkla projekt. Vi var tvungna att åka och köpa en längre borr. Det är timmer mellan de här väggarna. Det var supersvårt att borra. Men nu har jag eluttaget här i hallen. Nu är det jättestökigt här för att vi renoverar. Men här är min gaminghörna som jag har flyttat ut hit. Så härifrån. Här har jag ett eluttag. Så här ska jag koppla in. Och så går den genom väggen där. Och vi har råkat borra lite fel först. Så nu har jag äntligen el på den här sidan av rummet. Nu ska jag bara koppla in en skarvsladd. Eller jag har helt glömt bort vad det heter. Ni förstår nog vad jag menar. Så den ska jag koppla in där. Så har jag el vid min säng också. Vad snyggt det blir. Herregud. Få se om de här. Jag tror att de här kanske är väldigt för små. Kanske. Alltså de där är minimala. Det där går ju inte. Nej. Jag har letat efter nya nattduksbok så länge på second hand. Hittade de här jättefina. Köpte dem direkt och så bara när jag kom hem. Shit. De är nog alldeles för små. De är hur söt som helst, men du måste ha någon som går upp hit. Ja, någon som är minst, jag tror det är 60 cm den här kör. Ja, de här får stå i gäststugan sen kanske. Mm. Men där har vi lite mindre, lite lägre sängar tror jag. Ja, det här blir fint. Wow. Wow. Ja, det blir fint. Ja. Jättefint. Jag köpte den här second hand. Och insåg sen att den känns lite för vit i det här vita rummet. Jag har så mycket vitt, nästan alla möbler är vita förutom en. Jag har inte bestämt mig än, men jag tänkte typ måla de här kanske grå och de här rosa. Så det blir lite mer färg på den här. Men annars är den här superfin. Den här ska jag ha lakan och sånt här min. Alltid hela ljuset, inget är rakt. Hur ska vi få upp den då? Ta ett djupt andetag. Varför är gamla skåp så jävla tunga? Oh my god. Vilken skillnad det har blivit på mitt rum! Det har blivit ett helt nytt rum det här. Det är så sjukt. Jag kan knappt förstå att det här är samma rum som innan, för att det ser ut som, jag vet inte vad. Det här rummet blev så himla himla fint. Nu matchar ju inte jag så jättebra in med färgerna i mitt rum, i och med att mitt rum är mest vitt då, men sen med rosa detaljer. Så har ju jag rött hår här, så att typiskt att jag inte hade rosa hår längre. Men jag tycker ändå rött och rosa är fint tillsammans, så länge det är en så här ljus pastellrosa, vilket det är i mitt rum. Men holy macaroni, vilken skillnad det blev! Rummet är otroligt ljust och fräscht nu. Förutom elementen då, nu ser man ju ganska tydligt vilken skillnad det är på det vita, alltså på elementen och sådär. Men det är någonting man får ta senare.
Men alltså kolla, mitt rum blev helt plötsligt 10 gånger ljusare. Och det känns så fräscht och fint det här. Det känns verkligen som att det här är ett helt annat rum. Det känns inte ens som att det här rummet tillhör huset längre på ett sätt. Eller snarare så känns det som att det här rummet tillhör huset ännu mer än vad alla andra rum gör. Jag är så himla nöjd med slutresultatet. Och jäkla vad vi har kämpat, jag och morsan. Det här har vi gjort riktigt bra, måste jag säga. Wow. Nu är inte mitt rum fullmöblerat. Jag har ju som sagt en del saker ska in i alla skåp och lådor. Här har jag faktiskt fått in mina kläder än så länge. Så här, alltså den här garderoben är jag också super nöjd med. Det är så jäkla skönt att ha ett ställe att ha sina kläder på. Och slippa gå ut i ett annat rum för att hämta kläder. Nu har jag allt i mitt sovrum. Det har gått ungefär en vecka sedan sovrummet blev klart, så att jag har testsovit i mitt sovrum nu i en veckas tid. Och det känns som att jag sover bättre i det här rummet nu än vad jag gjorde innan. Jag känner liksom att jag trivs så himla bra i det här rummet nu. Nu känns det verkligen som att det här är mitt rum. Allt är ju inte 100% klart. Det ska ju in med lite mer saker. Här brukar jag ha en korg innan också. Och så ska det sättas upp lite tavlor. Jag tänkte ha en ljusslinga här ovanför sängen. Ja, lite mer tavlor och grejer. Här uppe tänker jag att man ska ställa upp lite fler såna här korgar. Jag har 3 såna korgar till, tror jag. Eventuellt att man gör som en bokhylla här, men då måste jag köpa bokstöd, för annars trillar de över. Så just nu har jag lite böcker där och lite här inne. Det är så svårt att hitta möbler som är långa. Alltså jag tror vi har 2,30 i tak. Och det är svårt att hitta möbler som är så pass långa. Så de flesta möblerna är ju liksom så här superkorta. Det är stort mellanrum mellan taket och möbeln. Men samma sak här tänkte jag liksom ställa upp. Om jag hittar lite korgar second hand, så ställa upp 3 stycken korgar där uppe och förvara saker som man kanske inte använder så ofta och så. Då kanske ni undrar vad hela renoveringen kostade. Jag har räknat ut på ett ungefär hur mycket pengar jag spenderade. Sen så skiljer det sig lite. Jag har spenderat lite mer pengar än det jag kommer att säga nu. För vissa saker köpte jag dubbelt av. För jag frågade om hjälp i butiken och vissa saker sa de att men du behöver två bunkar av den och 2 bunkar av den och bla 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 bla. Det är några saker jag har köpt dubbelt av som man har insett att okej, jag köpte lite för mycket grejer som inte behövde användas till renoveringen. Men jag har räknat ut på ett ungefär av allt det jag har använt till renoveringen. Så slänger jag in en liten lista här där jag har listat exakt vad alla saker och sånt kostade. Den totala kostnaden för den här renoveringen på ett ungefär är 6409 kronor. Och det är inte alls jättefarligt, tycker jag. Och då har jag ändå fått i princip ett helt nytt rum. Nu har vi inte gjort grov renovering. Vi har ju liksom inte öppnat upp väggar och golv och sådär, utan vi har bara målat och tapetserat om allting. Men det har ändå blivit jättestor skillnad för så lite pengar. Sen så hade jag ju en del verktyg sen innan, så att jag har inte behövt spendera så mycket pengar på just verktyg och sånt, för det är ju det jag har haft innan. Sen så har jag ju köpt lite nya möbler, eller nya, mest second hand. Men jag har ju köpt lite andra möbler till mitt rum här. Jag tänker att jag räknar med de sakerna också i själva renoveringen. Man behöver ju såklart inte köpa nya möbler när man renoverar. Man kan ju lika gärna använda sina gamla. Men jag har behövt mer förvaringsutrymme här i mitt sovrum, i och med att jag har knappt haft någonting. Min säng som jag hade innan den här sängen har jag faktiskt haft ett bra tag, redan innan jag började sovrumsrenoveringen. Men sängen jag hade innan, den hade 4 stycken jättestora förvaringslådor, alltså inbyggd i själva sängramen. Och där har jag kunnat förvara jättemycket saker. Och nu med den nya sängen, den har ingen förvaring här under eller på sidorna, vilket innebär att jag har ingenstans att ha mina saker. Därför köpte jag dels den här kistan second hand och det här nya skåpet också second hand. De här nattduksborden
köpte jag också second hand. Och sen så har vi ju den garderoben. Garderoben är det enda nya jag har köpt till den här renoveringen. Jag har letat efter en garderob second hand i säkert 3 års tid, men inte hittat någonting. Alltså garderober har verkligen varit jättesvårt att hitta. Och nere i beskrivningen så kommer ni få information om allt jag har använt. Alltså färgkoder på listerna, vilken tapet jag har använt, liksom vilka färg till golv och sådär. Så allt sånt kommer vara listat ner i beskrivningen, samt även vart jag har köpt den där. Då ska vi se, kistan kostade 350 kronor second hand, skåpet 400 kronor second hand, sängbordet 150 kronor second hand, och så har vi den här jäkla garderoben, 7294 kronor. Jag har ju inte köpt nya möbler på hur många år som helst, så jag blev så chockad när jag gick in och skulle söka på garderober och såg hur otroligt dyrt det är. Jag är ju van att, ja, men som sagt, köpa saker second hand för max, vadå, 800 spänn. Så ja, det här blev en liten chock. Men det totala priset för den här renoveringen tillsammans med de nya möblerna blev 14203 kronor. På ett ungefär. Sen så har ju inte jag lagt till frakt och sånt. Det kostar ju frakt att få hem den där. Oavsett är jag jättenöjd med resultatet. Och jag blir så här, det bara pirrar i fingrarna. Jag vill bara ge mig på nästa rum nu. Jag har ingen aning om vilket nästa rum blir, men när jag ser det här färdiga resultatet, då känner jag bara, wow, jag måste fortsätta. Så att jag kan få hela huset som mitt. För just nu känns det inte som mitt hus riktigt. I och med att stilen på det här huset är lite annorlunda än vad jag tycker om. Men som sagt, jag har inte heller någon bråttom med att göra om saker här hemma. Så vi får se hur det blir, om det blir någon renoveringsvideo snart igen, eller om det tar ett tag. Jag tror inte det kommer ta ett tag. Tusen tack för att ni har kollat i alla fall. Klicka gärna på tumme upp om ni gillar den här videon. Och stanna kvar nu, för nu ska ni få se före och efter resultatet. Kommentera gärna också nedanför vad ni tycker om det färdiga resultatet. Jag tycker det är lite för vitt i mitt rum, så att jag kommer måla om några möbler sen, in the future. Men just nu känns det väldigt, väldigt bra. Okej, tack för att ni har kollat. Vi hörs, vi ses. Adjö, farväl. Bye bye.